Mannen i receptionen är förtvivlad. Orsas, blät. Åh nej. Fan. Något har gått verkligt på tok. Han gräver i en hög papper, drar fram ett av dem, en fotokopierad passbild. Och jag tycker att det är just min bild han håller upp. Det kan det inte vara, men jag tycker det. Jag står vid disken. Männen pekar på bilden och säger ett ryskt namn till varandra. Orsas, blät. Datorskärmen har röda, gula och gröna remsor och lediga bokade upptagna. De pekar på bilden, de pekar på skärmen. Hon där på bilden bor i mitt rum. Och inget stämmer på skärmen nu, allt är fel. Hon bor redan där. Mannen i receptionen tror inte sina ögon. Han är förtvivlad. Men han får inte heller kortläsaren att fungera. Orsas, blät. De ropar fram en kvinna bakom en annan disk som sätter på kortläsaren. Och man ser på henne att hennes kollega alltid är förtvivlad. Det är så det är. Inget har hänt. Det är inte så att när jag anländade sent i Moldavien och Chisinau med taxi till hotell Luna för att på min semester bättra på min ryska, vilket i sig kanske är ohyfsat, då är mitt rum upptaget. För att jag bor redan där. Jag har redan kommit. Mitt ryska jag har tagit in på mitt hotellrum före mig och låst mig ute. Vet. Så är det inte. Inget har hänt. Kom ihåg det. Att situationen är inte förtvivlad bara för att mannen i receptionen är förtvivlad. I själva verket är det sällan något händer. Jag går runt i Moldaviens nationella konstmuseum. Skumma, kyliga rum. När jag sett allt kommer en intendent och tänder lyset. Särskilt skulpturerna är vackra. Personligheten sitter ju i ansiktet. Vad har moldavierna för personlighet? Min lärare säger att de är raka och inte kan hålla tyst. Svenskar är inbundna förstås. Moldavier är tydligen motsatsen, säger hon. Men jag säger att jag inte märkt av det. Centralstationen i Chisinau är också till stor del nedsläckt. I ett av de helmörka rummen i den spacklade falska eldstaden ligger ett knippe röd festbelysning. Elektriska små lampor att rulla runt balkongräcket. Det autentiska storslagna dioramat över striderna kring Chisinau 1944 på Historiska museet. Jag blir uppslukad av detta mer än någonting annat på museet. Det mullrar av flygplansljud. 10 år tog det att slutföra dioramat för 2 konstnärer från Moskva. Och så stod det färdigt 1990 och Moldavien gjorde sig självständigt. Marken glittrar. Människor har kastat mynt över slagfältets konstgjort uppfläkta jord. Till vem? Cirkusen är stängd. Museet för elektrisk transport är stängt. Pushkinhuset har sin sanitära dag idag. Stängt. Det arrangeras ett möte mellan mig och en grupp pensionärer på Chisinaus judiska kulturcentrum. Jag får komma in genom en låst sluss bevakad av 2 soldater. Detta oväntade kulturella utbyte ser jag mycket fram emot, för jag samlar förstås erfarenheter när jag reser och särskilt oväntade sådana. Centret ser ut som en skola eller myndighet i en mindre stad. Mannen bredvid mig ser arg ut hela tiden och mumlar när han pratar, som om någonting är fel. Alla måste vara mycket tysta för att han mumlar. Om Sverige vill han veta vem som betalar Greta Thunberg. Även min lärare vill veta vem som betalar Greta Thunberg. Det är det som är frågan, tycker de båda. Jag säger att jag själv har sett Greta Thunberg. Hon är normal, har på sig enkla kläder, säger jag på min omständliga ryska. För det är min erfarenhet att denna generation uppväxt i Sovjetunionen mest brukar ta intryck av det personligen upplevda och sedda. Dessutom har hon någon form av autism som bryr sig bara om miljön och inte om pengar, säger jag nästan som om vi känner varandra, jag och Greta Thunberg. Och min lärare nickar djupsinnigt och berättar en anekdot om hur hon en gång såg en ensam demonstrant stå och skrika på armén en massa okvädesord. Hon var då nära att gå och säga till demonstranten ordentligt. Mannen bredvid mig säger att hon borde ha slagit till demonstranten. Men då hade en soldat kommit fram till min lärare och sagt henne att bry dig inte om den där,
För hon den där som skriker är inte riktigt frisk. Så är det faktiskt, förklarar min lärare, att man kan ju vara helt störd i huvudet också faktiskt. Små barn kör runt i små eldrivna plastbilar i alla parkerna. Hela tiden verkar någon av dem ge upp ett vettlöst, hejdlöst skri, alldeles som måsar gör. Bilarna ger både ett festligt och infantilt intryck. En pojke verkar helt sakna eget uttryck, nollställd, som stoppad i sina vita, runda trikåbyxor med bomull eller halm. Oändligt långsamt rör sig hans höga röda bil med honom på. Del av honom är också det höga, plastiga surret från motorn. En katt han verkar vilja undersöka med sina döda ögon skräms av ljudet och han tillåts inte köra fram till den av sina föräldrar. Han skriker inte, det skulle vara motorljudet i så fall. En kvinna vill att jag läser högt från en lapp om Kristus. Jag måste göra det nu. Jag säger att jag inte vill. Hon har på sig en liten röd keps med påskriften Ich bin ein echter Osnabrücker. En äldre kvinna har om kvällen tagit med sig sin hushållsvåg till parken. Att väga sig kostar 2 lei, 1 krona. En man i medelåldern och småtjock som spelar sin flöjt under träden till olika elektroniska melodier rullas hem i rullstolen av sin mor. Handtagen är låga för henne. Han balanserar högtalaren i knät. De pratar om dagen som varit, verkar det som. I Pariserhjulets mitt, där ekrarna vrider sig kring varandra, driver getingar fram och tillbaka. Är det motoroljan de äter av getingarna? Äter de sånt? På teatern skriker Tjeburashka fram alla sina repliker med gäll, barnslig, idiotisk röst. Alla skriker, utom krokodilen Gena som nickar klokt med sitt döda huvud och pratar förnumstigt. När Gena blir förkyld skriker drutten att de ska ringa 112, 112, 112 får barnen ropa med hela salongen. Krokodilen Gena verkar vilsen i det skrälliga scenprogrammet. Han är från en annan tid med sin kostym och så dragspelet. Han kan inte räddas in i den här tiden ens av ambulanspersonalen, tror jag. De riktiga ögonen, skådespelarens ögon, är gömda i krokodilens fluga runt maskeraddräktens hals. Pojken framför mig förstår inte vad som händer. Om du hade lyssnat på vad de säger så hade du förstått, säger fadern till honom bakom sin jättestora rygg. När jag känner till någon sovjetisk kulturföreteelse tackar min lärare mig som om jag gjort henne en personlig tjänst. Drutten och Gena visades även på svensk television, upplyser jag henne om. Tack, säger hon. Någon slags bokbörs i en källare. Allt är kaotiskt här. Inget i den liknar en butik. Allt står i plastpåsar över hela golvet. Fuktiga böcker om vad som helst. En hylla ligger ner. Kvinnan som är där är vänlig som om allt är som det ska. Hon avbryter det hon håller på med för att jag kommit och jag lämnas inte ensam. Så jag kan inte veta vad som är rätt, om hon plockar fram eller om hon plockar böckerna tillbaka. Någon ringer och hon talar med honom i högtalartelefon. Vartannat ord han säger är blätt. Blätt, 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 säger han likgiltigt. Dessa böcker, säger han. Blätt, blätt. Mannen bredvid mig på det judiska kulturcentret har varit i Stockholm. Vad var hans intryck av Stockholm, frågar jag honom. Det är svårt att göra sin uppfattning av en stad med så många broar, svarar han och låter arg. Jag får en stor kartong judiskt påskbröd med mig som jag sedan hela dagen bär med mig under armen. Det snattrar och sjunger som fåglar från sjöarna, men det är grodor. De liksom drillar jäms med sjöarnas grunda sidor i alla parkerna. De låter som gäss och så plötsligt faller hela dammen in i en och samma rytm och skäller faktiskt, som en hund.